att jag är skeptisk, det är väl att det är så svårt att bedöma. Man prövar saker och ting och så kanske man får en uppfattning, men det är svårt att göra en bedömning. Men när vi prövar lite och vett så fick vi en tydlig känsla av att det verkligen hjälpte. Framförallt tyckte jag hästarnas leder kändes bättre. Jag fick en känsla av att de rörde sig bra, så att jag är väldigt positiv.